Hej, då är vi hos Kjell ute på Intersport Strängnäs igen. Och nu ska vi prata regn, jacka, regn, snö och jacka och byxor. För där uppe så är det konstigt det här med att man fryser, man blir varm. När jag är varm så är min kompis, han fryser och tvärtom. Och därför är det väldigt viktigt vad man har på sig då för skydd mot vind och regn och snö och så vidare. Så nu får du hjälpa mig här. Och när vi är på hög höjd och det börjar regna så regnar det ju inte uppifrån och ner utan det är ju mera vertikalt. Ja. Och det kräver ju extra mycket utav membranet i jackan för att hålla emot trycket av det vatten. Det är oftast förknippat med vind samtidigt. Det måste hålla emot. Och det är väl egentligen inte det svåra i jackorna. Det är väl att få till det att andas bra. Ja. För vi rör oss, det är fysiskt ansträngande även om vi inte bär på tung packning. Och då måste plagget hinna med och andas ordentligt, släppa igenom så mycket det någonsin går. Då ska vi vara klara över att det finns inget plagg som hinner med att transportera ut allting. Det är för högt tempo på kondensen helt enkelt. Nu har jag ägt min Gore-Tex 3-lagers i 22 eller 23 år nu. Och det är det här murmeldjuret. Marmotten, ja. Och marmot, alltså man kan inte... Det är en helt jätteintressant story bakom hur det här startas bolaget. Clint Eastwood på Eiger och då fick de en order för att tillverka 150 jackor, de här två studentkillarna i Kalifornien. Ska vi titta på murmeldjuret här då? Ska vi titta på någon jacka här som vi kan... Ifrån marmot. Ska vi prova en jacka? Där har du hittat en jacka då. Som... Och den här är i storlek large, så jag tror jag passar hem jättebra. Okej. Så. Ja, då tar vi det här med att det ska vara vattentätt. Alltså det ska vara vattentätt men det ska ju gå åt andra hållet. Det ska ju andas också. Ja. Och det är ingen svårt att göra någonting vattentätt. Det är den enklaste biten, utan det är att få bra andning. Vi kan ju faktiskt dra på oss en sopsäck så är det vattentätt. Men den kommer ju andas bedrövligt och det är det vi måste få till. Och det måste vara bra plagg. Det finns mycket som är så kallad textmaterial som är vattentäta. Men andningen kan vara mer eller mindre bra. Och på en sån här vandring så behöver vi ha bra grejer som klarar av ganska ordentligt med andning. Så inga galonställ? Inga galonställ. Nej. Och ingen bomull under dem. Nej, exakt. Det är bra.